Hva gjør man nå? Jeg gjør. Hva skal jeg ha for noe? Vet. En sånn? Mm. Hva skulle jeg ha? Vet. Med gutt. Ja. Og den. Jaha, och den. Det är inte många. Och inte många, nej. Och den och med. Jaha, ska jag ha den också? Och med, ja. Men du... Ja. Och så... Skulle du? Blev inte det lite mycket, Elliot? Mycket. Vad ska pappa göra nu då? Vad ska jag göra nu då? Rulla. Rulla? Ska du rulla den nu? Mamma. Jag kan lite så. Så. Är det bra? Ja. Jag har ju paprika. Blir det inte mycket paprika i den? Ja. Jag trodde mamma sa en paprika. Jag gillar inte paprika. Mm. Jo. Hör sen. Vill du ha en paprika? Han lagar mat. Men du, Elliot, du får rulla ihop nu då. Och den? Nu kan du ta en paprika från den till den då kanske? Nej. Men... Men du får inte plats med. Får lägga upp det på. Va? Lägga upp det på. Hem. Vi gör en kant utan han. Så. Va? Vi gör en kant utan. Så. Och nej. Inte den. Nu blir det en kant utan post också. Så, nej, nu är det slarv, Elliot. Du får inte slarva, vet du.